Tjo. God dagen. Jag är för trött för det här. Jag har flygit för länge. Då är vi inne i Nya Zeeland då. Vad ska vi göra nu, Andreas? Köpa tvål. Jag ska köpa duschgrejer. Frukost. Nötproviant. Men vi får väl se hur vloggarna blir därifrån. Ja, vi ska vara här ett år, så planen är inte att resa i ett år. Planen är att leva ett vanligt liv i ett år. Ja, annars om vi inte gör någonting, då kommer pengarna försvinna fort. Vi har ingen inkomst, som sagt. Nej, om någon vet om de har snus här nere, snälla skriv till mig, fy fan. 7, 6, 5, 4. Nu är det kört. Laga mat. Vad är du då? Ingenting. Tack. Första egna måltiden. Slut på lyxätandet. Ja, det är gott. Ja, alltså det är ju största stan i Nya Zeeland. Vi säger vad fan ska jag vlogga om, men det här är typ det vi vloggar om. Vi dricker och allting. Nu ska vi bobla. Vi hörs. Nu börjar vi kan. Nej, kolla, vi tar bovlingen! Ja, jag hatar de här skorna. Yeah, the whole village was shut down, right? Yeah. So you couldn't get in or out of my hometown. There's 5,000 people living in my hometown. Why? There's 5 bars and a 4-star hotel, right? 5 bars and a hotel. They're not prepared for the winter. We're not prepared. Yeah, there's none of that. So there was no plows or nothing. So when it snows in Ireland big, everything just stops, right? Big time, like everything stops because we're not ready. Nobody went to work. Everyone just went to the fucking pub. Everyone just went into the bar and got fucked up. And drank the whole village dry in 3 days. Wow. That is the way this is supposed to be. You're shit, man. Mick, you're shit. No, come on, Joe. Fuck you. Fuck you. You're shit. Third time for Sean. Ah! Yeah! Hey! Ah! Pizza! Yeah! What? Oh, jävlar.
Andreas is in the bed. Look. He's fucking smashed. Smashed that in your head, so good. How are you feeling? How are you feeling? I'm feeling good. I feel fantastic. How are you gonna feel tomorrow? I'll be even better. Even better? Yeah. Just chuck some bears and you will be fine. 99, boys. 99, see you tomorrow. Vart är vi på väg idag då? Jag vet inte. Jag glömmer ju att ta med min jävla kamera hela tiden, så slutar med att man får ha sin jävla telefon. Men det funkar ju liksom. Det har vi gjort. Käkat lite. Hade kul igår. Ansökte om bankkort. Vilket visar sig att det är lite svårare. Tydligen ligger banker och skit nere. Jag vet inte fan vad de snackar om. Så nu är vi bara ute och promenerar och ska upp för jävla berg, känns det som en park. Så. Nu ser vi hur fint det blir där borta. Vi kommer inte riktigt någonstans. Nej. Kom till en park där alla solar verkar som. Där någonstans bor vi. Under den där stora buttpluggen. Ja, det var pinpoint. Så vi är lätt att hitta till vårt ställe i alla fall. Det var en resa till att bli basic bitches. Jajamän. Starbucks. Själv har jag köpt en venti cold brew med en shot av espresso, vaniljshot och sojamjölk. Det här var fint. Svårt att filma sig själv med fucking telefon. Fucking värdelös. Känner ingen press. Men vart ska du? Helvete. Fuck yeah. Alltså vad vill den där killen med? Jag är tillbaka. Alltså det är inte flest slag. Andreas är redo för att sponsra det här golfandet. Ja. Vad är du uppe i? Nej. Ja, nu får vi se här då. Åker åttan i. Åh, det där var en dragning nästan. Haja! Och vilken punkkula ska han till? Jag vågar inte, vad fan händer? Vad är det här för läskigt rum? Wow. Det är kivigt och klart. Hej, du fågel! Oj. Det var kraft i den där. Nej. Jag vet inte vad här, det är läskiga fåglar. Man är fel bana. Ja. Du lyckas ju tre gånger, man. I framsteg i alla fall. Är det fem? Ja, en femte som slås nu. Nej. Ja, exakt. Du måste ta olja här och kräga. Andreas, du bara massa dinosaurier här! Wow! Kolla där, det är dinosaurier igen! Oh, jävlar! Hur går det, Elin? Det blir en fyra där, va? Only one! Hur många var det? Du måste vittna inför kameran.
Det var en två. Jag hade bara tänkt att sitta där och snurra ett tag. Ska spela kort.